Hej! Ja, det är nästan rätt. Jag är född här i Sverige, i Stockholm. Och när jag var 6 så flyttade vi till Berlin. För att pappa han är tysk och mamma är svensk. Och ja, det är så här att jag ska sjunga en psalm nu. Det kanske låter lite konstigt, men det finns en liten historia till det. Det var nämligen på grund av när jag var då i Tyskland som 6-åring så tyckte jag att det var jätteförskräckligt att vara där. Och jag ville absolut inte flytta dit. Och jag kunde bara inte fatta hur de kunde flytta dit. Typ så precis efter muren hade fallit och alla människor var gråa och fula och konstiga. Otrevliga för att vi flydde precis till före detta östsidan. Så att folk hade ju inte riktigt vant sig vid det där än. Så att de var jättekonstiga. Och då brukar jag alltid flyga till Sverige så ofta som möjligt för att hälsa på mormor och morfar. Och då brukar vi alltid gå till kyrkan på söndagen. Och då fanns det den där psalmen som jag ska sjunga nu. Och när jag tog konfirmationen på Svenska kyrkan i Berlin så sjöng jag den också för första gången. Men jag har inte sjungit den på länge och så kom jag ihåg den och tänkte väl kanske vackert. Och det här är Nanna, min lärare, och hon är så snäll som ska kompa mig ikväll. Så långt din kärlek vandrar.